شالوم شالوم بيتسب إجزاوير أملاخ كما يتسنعكم أنا حوكم صلاح الدين مسحاوكم سيمينا مزينا زلنا Hejsan Guds församling, Guds nåd och Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sam. لهم دمانا زمعلت زخون نهيوت قال كنكافلينا. Och idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen. لهم نكافلو قال أملاخ أباي زبل أمري. Och dagens ord det är ett förstånd som säger Gud är i mig. زأمرو زبلوت أمري. Det här sinne är en välsignat sinne. أملاخ أباي اللو زبل أمرو. Ett sinne som säger Gud är i mig. أملاخ أباي اللو زبل التحساسبة. Ett sinne som säger Gud bor i mig. أملاخ أباي اللو زبل الرأيها. Ett tankesätt, en syn som säger Gud vandrar med mig. زأمرو زبلت أمري. Det här sinnelag är det bästa sinnelaget. زأمرو زيد فأمري. Det här sinne det är ett sinne som inte kan bli knuffad. قدام يوحنس 4:4 I första Johannesbrevet kapitel 4 vers 4. أتم دكي نسخاتكم كاب أملاخكم كابتي أب علم زولوسي أتي أبخاتكم زولوز عبس لزخونة نسخاتكم سعركم وهم الله. Det står, ni kära barn är från Gud och har besegrat dem. För han som är i er är större än den som är i världen. حواري يوحنس أتحساس بوريو. Kolla aposteln Johannes tankesätt. لك حواري يوحنس تبونا امنت قدل استقادل كمزا عينت أتحساس باس لزنبوري. Varför han kämpade trons goda kamp, det var för att han förstod han hade det här sinnelag. لك أبزمونو نزتتصوعلو تصاوعت فتيمو حلف زغبورو كمزا عينت أمروس لزنبوري. Det som gjorde att han kunde avsluta sin kallelse, det var för att han hade förstått det här tankesättet. لك تبونا امنت تبصاب نغزابير كقرب زخالو اب زمن هيوتو كمزا عينت أتحساس لزنبوري. Och det som kunde göra att han förvaltade alla talenter som Gud hade gett han, det var för att han hade det här sinnelaget. مخنياتو كافتب عالم زولوس أباي زولو يعبز بلا أمري نيرو. För han hade en tankesätt som sa att han som är i mig är större än den som är i världen. انت دا أباي زولو يعبز بلا أمرو حيسكا منم عينت قداي كعبيك هيكلني. Så om du har en tankesätt som säger han som är i dig är större än den som är i världen, så finns det ingenting där ute som kan besegra dig. أبوتاتنا بأمنة كل زسعارو كمزا عينت مايند سلزنبورو. Varför alla våra fäder besegrade allt det de gjorde i livet, det var för att de hade det här tankesätt. إز أمرو زي حيسكا غتسعرا يتخلني غا. Du kan inte besegras genom att ha det här tankesätt. أمانم عينت سببان مكران اتو إز أمرو زنتلقاقن كل مكراخان سببخان من أسكاي. Gå in i vilken prövning eller test som helst. Du kan inte besegras om du har det här tankesättet. مخنياتو كافتب عالم زولوس أباي زولو يعبي. Och det är för att han som är i oss är större än den som är i världen. أملاخ أباي اللو. Så Gud är i mig. سلازا أبزأتخو كل قدناس أملاخ حيزي إذا أتو مالتيو. Så det betyder vart än du går in i livet så är Gud med dig i det. بعل سيدراك ميساق عبدنيقو أب حو آتيم حو زي بولعم ناب حونا أملاخ حيزو سلازا أتوهم. Och det är för att Sidrak, Abednego och varför de gick in i elden och inte eldades, det var för att de tog in Gud med sig in i elden. بروخات أحواتي أبزأتخم عينة أسات أتو كمزا عينة تحساس بحيسكم من تأتيكم أتحاون عكم أيندكم من. Så mina syskon, vart än ni går in i olika prövningar, även i elden, om ni har det här tankesättet så kommer ni inte kunna elda upp er. قدام يوحنس حمشت I första Johannesbrevet kapitel 5 vers 5. نعلم زي سعراق اتن يسوس نسود أملاخ مخانو زي أمنو انت زي كوينو سي منيلو. Det står, vem kan besegra världen utom den som tror att Jesus är Guds son? ريكم كلهم كاب أملاخ زي تولدو كلهم يسوس ود أملاخ مخانو زي أمنو زي بولوس نعلم سعرو منيلو. Det står alla som har blivit Guds barn, alla som har trott på att Jesus är Guds son, de har besegrat världen, står det. Halleluja! ስለዚህ بحق انت دا ዝትክክለኛ حق ተገሊጹልና ሲ ኣብ ናይ ሰዓርትና ብራት ራሒና ንነብር. Så om det här verkligen har öppnats upp i vår hjärta och vi förstår den här betydelsen av det, så betyder det att vi lever ett liv som är bara segrare. ንክርስቶስ ወደ ኣምላኽ ምዃኑ ዝኣመኑ ዘበሉ ብክርስቶስ ንዓለም ሲዒሮም እዮም ዳግም ተወሊዶም. Så alla som tror att Kristus är Guds son, de har blivit på nytt födda genom den tron och de har besegrat världen. እቲ ዘስዕር መንፈስ ከዓ ኣብ ዘመን ህይወቶም ኩሉ ኣብኦም ኮይኑ ዝነብር. Och anden som ger dem seger alltid bor i dem för alltid. ክሰዓር ዘይክእል መንፈስ ኣብ ውሽጥና ኣሎ. Så vi har en ande som inte kan besegras i vår inre. ክወድቕ ዘይክእል መንፈስ ኣብ ውሽጥና ኣሎ. Vi har en ande som inte kan falla i vårt inre. ተስፋ ክቆርጥ ዘይክእል መንፈስ ኣብ ውሽጥና ኣሎ. Vi har en ande som inte kan tappa hoppet i oss. ማንም አይነት መከራ ኮይኑ ክሽፍኖ ዘይክእል መንፈስ ኣብ ውሽጥና ኣሎ. Vi har en ande som inte kan prövas eller bli överväldigad av olika prövningar vi går igenom.
ዮሐንስ 14 ካብ 16 ክሳብ 17 Om vi går till Johannes evangeliet kapitel 14 vers 16 till vers 17. ኣነ ኸኣ ነቦ ክልሙንኤ ንሱ ድማ ንዘለዓለም ምሳኻትኩም ዝነብር ካልእ መጻናንዒ ክበኩም እዩ ነቲ መንፈስ ሓቂ ዓለም ዘይትርእዮን ዘይትፈልጦን ስለ ዝኾነት ክትቀበሎ ኣይኮነላን እዩ ንስኻትኩም ግና ምሳኻትኩም ይሓድር ኣባኻትኩም እውን ክነብር እዩ እሞ ትፈልጥዎ ኢኹም Det står så här. Och jag ska be Fadern och han ska ge er en annan hjälpare som ska vara hos er för alltid. Sanningens ande. Världen kan inte ta emot honom för världen ser honom inte och känner honom inte. Ni känner honom för att han förblir hos er och ska vara i er. Wow. መንፈስ ቅዱስ ቋሚ ስፍራናቱ ኣነ ንስኹምን ኢና Den heliga andes rätta plats varför han är här är för att han ska bo i oss. መንፈስ ቅዱስ ኣባና ንጊዜ ዘይኮነስ ንኹሉ ጊዜ እዩ ዘሎ Den heliga ande är inte bara tillfällig hos oss, han är där i oss för alltid. እቲ መንፈስ ኣባና ሓዲሩ ይነብር ካሎ Och den heliga ande har fått sin plats och sin boning i oss och lever i oss. ስለዚ ኣምላኽ ኣባይ ዝብል ኣእምሮ ይሃለኹ Så ha en tankesätt som säger Gud är i mig. ኣብ ኩሉ ከዓ ሰዓርቲ ክትኾኑ ኢኹም Och i allt det ni gör så kommer ni segra. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.